Låt oss påminna varandra om allt det som är gott och bra i vår värld och i våra liv. Och låt oss uppmuntra varandra när vi tappar modet. Och låt oss trösta varandra när vi tyngs av sorg och saknad. Och låt oss komma ihåg att vi alltid kan vända oss till Gud, både när vi är glada och tacksamma och när vi är ledsna och missmodiga. Mitt i nattens mörke blinker, står i salmen, som ett fyrlys i Jesu namn, och var hjälplös sejler vinker in i frälsens trycker han. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande, så som det var av begynnelsen, nu är och skall vara, från evighet till evighet. Amen. Ska vi tillsammans få bekänna vår kristna tro? Jag tror på Gud Fader den allmäktige, himmelens och jordens skapare. Jag tror på Jesus Kristus, Guds enborne son, vår Herre, som blev omfanget vid den helige Ande, fött av jungfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfästet, död och begraven, for ner till dödsriket, stod upp från de döda tredje dagen, for upp till himmelen, sitter vid Gud, den allmäktige Faders högra hand, skall därför komma igen för att döma levande och döda. Jag tror på den helige Ande, den helig allmän kyrka, det helige samfund, syndernas förlåtelse, legomens uppståndelse och det eviga livet. Amen. Och då synger salme och tunga bönder, så går en dag en från vår tid. Thank you.
Sedan menigheten sist var samlad har dessa gått bort. Paula Louise Engelin. Anna Louise Ness. Alfhild Harbäckvold. Lunch Lindahl. Astrid Pernille Åstrand. Steinar Back. Johan Rickard Ågård. Kari Rörvik. Magne Skogen. Marit Musum Moen. Astrid Westnor. Kristine Bergli. Daniel Gåsback. Möjfrid Granheim. Paula Totland. Oddmund Skogmo. Per-Jan Eide. Ingebjörg Penetta Grindberg. Magda Pauline Lyngstad. Sonja Marie Gertsås. Ragna Bertine Leifald. Gunnar Martinsen. Och Petra Gåsback. Jesus säger, jag är uppståndelsen och livet, och den som tror på mig ska leva om han än dör. Herre, giv dem som sörjer din tröst och låt ditt eviga ljus lysa för dem.
Jesus Kristus säger att du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta och med hela din själ och hela ditt förstånd. Det är det största och första budet. Men det andra är lika stort. Du ska älska din nästa som dig själv. Låt oss böja oss för Gud och bekänna våra synder. Gud, var mig nådig. Jag har syndet mot dig och sviktet min nästa. Med tanke och ord, med det jag har gjort och med det jag har försökt. Tillge mig min synd för Jesu Kristus skull. Skap i mig ett rent hjärta och ge mig kraft till nytt liv med din helige Ande. Guds ord säger om vi bekänner våra synder trofast och rättfärdig. Förlåter oss alla våra synder och rena oss ifrån all orättfärdighet. Låt oss be. Herre, när det nya året börjar kommer vi till dig med allt vad vi hoppas på och allt vad vi önskar. Du ser alla hoten mot vår värld och mot oss själva. Och vi ber dig att du hjälper oss människor att vilja det du vill, så att det som sker på jorden sker i ditt namn. Det ber vi dig. När det nya året börjar
börjar står din kyrka här och ber för allt som ligger framför oss. I Jesu namn vill vi vara kyrka i vår gemenskap, i vårt samhälle och i vårt land och i vår värld. I Jesu namn vill vi öppna oss för dig så att din goda vilja kan leda allt vi gör. Det ber vi dig. Hjälp oss att förstå vad vi innerst inne vill och att se hur du är med oss i livets alla skeden. Vi bär fram oss själva och våra familjer och våra vänner i bön om ett gott år med välsignelse och glädje i alla våra sammanhang. Gud, du som känner alla människor vid namn, inför dig kommer vi med vår saknad efter dem som har lämnat oss under året som har gått. Vi ber att du är nära alla de som sörjer och att du låter ditt eviga ljus lysa för dem. Det ber vi dig, Gud. Da synger vi salme 48 til slutt. Deilig er jord.
oss prise Herren. Ansikte till er och give er frid. Jesu Kristi namn.